alla barns rätt. I barnkonventionen finns alla barns rättigheter. Barn har all rätt i världen. Alla barn har rätt till hälso- och sjukvård. Varje land ska hjälpa och stödja föräldrarna för att kunna ta hand om sitt barn på ett bra sätt. För att slippa vissa sjukdomar kan man få medicin. Sprutor hjälper till att hålla barn friska. Näringsrik och bra mat gör barn mindre sjuka. Alla barn har rätt att må så bra som möjligt. Alla barn i hela världen har exakt samma rättigheter. Thank you.